När man cyklar med mountainbike blir det väldigt mycket kurvtagning. Allt från trånga, snäva kurvor med massa rötter och stenar i till stora svepande kurvor på grusväg eller asfalt. Grunden i kurvtagning är när du går in i kurvan håller du ytterspår, utkanten av kurvan, alltså ytter. Du bromsar och växlar klart innan du börjar svänga i kurvan. Svänger gör du in mot innerkurvan. Blicken följer den linje du ska ta genom kurvan. Sen låter du cykeln driva ut mot utkanten, alltså ytterkurva igen på vägen ut. Och så fort du har möjlighet att börja trampa, ja, då gör man det. Och kanske lägger i en ny växel, en tyngre växel och kommer iväg så snabbt som möjligt genom kurvan. Genom hela skärningen av kurvan, tänk på att ha ett lätt tryck på innerhandtaget, men framförallt ett ordentligt tryck på ytterpedalen. När du kör kurvor i stökig terräng där det finns rötter och stenar och andra typer av hinder i kurvan, så är det två saker man får göra lite annorlunda ofta. Först och främst då kan du kanske inte alltid ta det bästa spåret, alltså idealspåret genom kurvan. Då får du hitta en ny linje som åker förbi de flesta hinder, alternativt någon linje som går över mindre hinder. Man får helt enkelt vara kreativ när det gäller den typen av kurvtagning. Dessutom så är det inte alltid bra att ha trycket på ytterpedalen i samband med kurvtagning där det är en massa rötter och stenar och grejer i vägen. Eftersom då kan de slå i pedalen, utan då får man köra med horisontala pedaler och vara följsam och mjuk i knäna.